Si te fijaras solo en mí, mi enamorado corazón, ya no tendría que sonar. Habibi, full café. ¿Vale café? Me mjöl. Es la oportunidad para poderte enamorar. Te juro que te haré feliz. Y tú insistes en negar que eres parte de mi realidad. ¿Cachai? Una wea. Algo así simple, así. Yeah. Para, pam. Así con. O sea, trompetas. Yeah. Vale, perfecto. Muchas gracias. Ya, ahí, vale. Momento, un abrazo. Vale. Chao. Give me your love. Det bästa som finns. Ja, det är jävligt gott. Är du hungrig? Fett hungrig. Jag har inte käkat sen igår, fan. Vad har vi här då? Pasta carbonara. Eller? Ja, det kanske är det. Det här är min biffiga vän Michael. Damn! Tjena. Tjena. Would you like a cup of tea? With some biscuits? Oh, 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 oh. This is made by professionals and idiots. Y tú insistes en pensar que de ti me podría olvidar. Give me your love. Dame tu amor. Give me your love. Dame tu amor. Give me your love. Det är mitt med Lasse. Han sa att han skulle höra av sig innan. Gonza. Hej. Gonza. Hej Tilda. Ja, det kan vi lägga ut på vår Instagram. Ja, det kan vi göra. Så. Så. Så ja. Jag kan inte skriva det, det är så kallt. Claudio. Isabel. Hej, Gonza. Isabel med två L eller ett L? Två L. Två L. Och ett E. Jaha, okej. Isabelle. Okej. Okay. Varsågod. Tack. Ta slut så. Hej Gonza. Hejsa. Coola karaktär. Det är bra. Ja. Så, hej Gonza. Vilma. Med dubbel V. Enkel V. Enkel V, okej. Okay. Till vackra Vilma. Tack så mycket. Varsågod. Då får man inte vinna på den. Det är klart man kan vinna på den. Det där. Ja, vet du, 23. Nej, jag har inget 23. Fortsätt. 25. Nej, fortsätt. Fortsätt. Ja, jag vet. Det är ganska direkt att reagera på det.
13. 13? Nej, 31 är det. Nej, det är fel, 31 är det. Det var fel håll. Nu kommer den vinnaren, tror jag. Nu kommer 13. 14! 14 är Gabriel. Varsågod, gå till och ta ditt pris där. Här får du. Grattis. Våra vinnare har 100 grejer till. Kan du ta en bild? Vem får jag hålla av? Vem vi kan vara med? Någon på min andra sida. Och då kommer alla här. Kör då, vad är det nu? Klockren. Ledig. Bra, så. Tack till er. Jag vill tacka er sen. Här. Och får jag vara med? Ska jag vara med? Ja. Jag vill se hela. Så är den gratis då? Ja, den här. En till. Du får en gratis. En till. Tack. Jag tar väl inte hem till mig. Jag skickar till dig. Såja. Alltså allting går igång. Nej, du ska tugga. Tack. Det var så mycket så. Det är bra. Rullar vi? Vi rullar. Ha det bra! Ni får det så jättebra. Mm. Vad heter du? Alltså... Han är med. Ja, han är själv. Hej då. Ha det bra. Hejdå. Det är nog den jobbigaste frågan att få. Du känner. Ja, exakt. Nej. Men när blir man känd? Liksom. Alltså, jag tror att Bianca Ingrosso kan ju lugnt säga att man känner. Ja, det kan jag. Se puede colgar. Y lo firmáis. No sé si voy a firmarlo. Pero mejor si para poner en Facebook. Sí. Filmen känns bra, sången här. Allt känns jättebra. Det känns sjukt. Yes. Är det bara att köra? Ja. Sådär, nu har vi spelat in min första musikvideo ensam. Min första singel som ska komma ut snart. Och jag hade alltså magiken bakom kameran. Art, tack så jättemycket. Jag respekterar ditt jobb och du är sjukt jävla grym här. Så ni som tittar på det här, ring Art för att han är sjukt grym. Och jag vet att den här videon kommer bli klockren. Så tack så jättemycket verkligen, och tack till Michael också som har hjälpt till. Och fryst ihjäl tillsammans med oss, för gudarna ska veta hur mycket vi frös idag. Alltså isbjörns rövhål, det var det vi hade idag. Det var fan sjukt alltså. Men tack så jättemycket för alltihop, Art, du är fucking grym. Och alla ni där hemma, om ni tittar på det här, alltså, gå in och kika på musikvideon. Connect your heart with mine.